Ja. Fast hon slängde mina skor häromdagen. Va? Jag har bara såna här sköna vagabond halvvinterskor liksom. Ja. Nej, men de var ju lite trasiga i sömmarna så jag slängde dem. Ja. Du behövde nya. Fan vad nice liksom. Fan vad nice! Jävligt snyggt gjort. Ja, det är det. Ja, hur kul ska det bli då på en skala mellan 1 och 10?